Nu har estetiska programmet börjat med sin årliga musikteater. Eleverna på de två estetiska programmen samarbetar i olika grupper med att få ihop en musikteater. De skriver manus, gör scenografi, gör smink och kostym och lite andra saker. Nu ska vi få följa med i grupperna och se vad de håller på med. Vi ska också få höra lite om vad de tycker om musikteatern och intervjua lite lärare. Här sitter manusgruppen och arbetar. Här har vi Emilia som hjälper mig med bloggen. Hallå. Jag sitter här med Kajsa Forsberg som är lärare för scenografigruppen. Vad tycker du om årets tema som är 80-tal? Jag tycker det är roligt. För att vi försöker att hitta nya, inte bara nya tider utan nya typer av teater framförallt. Och i år gör vi en enkel scenografi, så det är teater, riktigt mycket teater. Man får tänka mycket runt omkring. Hur många är ni i gruppen ungefär? Vi är väl ungefär 5 stycken, så vi är inte så många. Men vi jobbar hårt så det går bra. Så då finns det alltid någonting att göra för alla? Ja, precis. Det. Vad tycker ni om årets tema då, som är 80-tal? Ja, det, jag tycker det är kul och det är skurlen med lite... Ja, det är ganska, ändå ganska nära våran tid, men det är ändå ganska annorlunda. Är det svårt då att ha 80-tal med mask och kostym? Är det mycket som måste göras? Ja, det kommer ju bli ganska mycket i slutet när det liksom är dags. Så är det ju mycket smink och fix med hår, kan jag tänka mig. Som jag liksom ser redan nu att det måste vi hjälpa varann. Då, för att man hinner ju kanske inte annars om man, ja, inte alla hjälps åt då. Ha koll på sitt hår och smink och allting. Så det är mycket, men det är ju roligt också. Det kan ju liksom inte bli fel med en galen frisyr som står rakt upp sådär. Så. Ja, det är en utmaning. Vad gör ni då just nu? Just nu så kan man säga att vi är i slutfasen av del 1. Att man skissar upp alla kostymer, allt tänkbart smink, liksom grund och smycken, hår och sånt här. Liksom hur vi ska bygga vidare på det. Sy eller köpa eller låna eller vad vi gör. Mm. Så att det är vi nästan klara med. Ligger väldigt i god tid. Så det är roligt. För att få reda på mer om vad vi håller på med, gå in på våran blogg www.makemefamouslinde.blogg.se. Tack för att ni tittade. Hej då! Hej då! Vad tycker ni om årets tema på musikteaterprojektet? Ja, det är roligt. Det är kul. Jag är inte så jättestort fan av 80-talet, men det ska nog gå an.